Välkomna till vecka 34. Idag står jag här. Förlossningen. Vi ska inte in och föda barn, utan jag ska träffa en Freja barnsköterska idag och prata om varför jag är så nervös inför förlossningen. Hampus kommer också hit då. Så jag ska gå in och säga att vi är här. Och så hörs vi efteråt, så får vi se vad vi pratade om. Hur ska vi spela om det? Ja, ses sen. Hur känns det? Jo, det känns bra. Jag kör bil också. Nej, men... Och föda barn. Ja, det är spännande det där. Det var ju vårt och sen, vart har vi varit? Ja, men vi har varit hos Freja barnmorskan nu. Ja. Som då är någon special barnmorska för de som är lite nervösa. Mm. Och har en oro inför förlossningen. Och det var jag, tydligen. Tydligen, det är det ju. Ja. Samtidigt känns det så konstigt att sitta där, för jag är inte rädd för att det ska göra ont. Nej. Det är som man tänker att de flesta är. Tänker jag. Nej, du är orolig för förlossningen. Ja. Men vad? Det är lite oklart. Det är väl det som skrämmer dig också. Att ja. Du inte vet vad det är, så här, vad är det jag är rädd för? Jag vet inte, men kroppen är rädd för någonting. Ja. Men vad? Något är det. Ja. Det har vi, så det pratar vi lite om. Så vi har varit där i en och en halv timme. Mm. Och pratat om allt mellan himmel och jord när det kommer till förlossning. Och försöka reda ut det. Exakt. Mm. Vi har gått in mer på lite så på detalj hur det går till. Och vi har pratat om vad det finns för olika alternativ. Och hur det går till om man vill ha kejsarsnitt och vanligt. Och igångsättning och tidsperioder. Och vilka människor som är i rummet och inte i rummet. Ja. Men det känns skönt, alltså hon skrev ju ner massa av våra tankar och önskemål. Ja. Vi ska göra en sån förlossningsbrev med vår barnmorska sen. Men hon så började på den och skrev att vi vill gärna ha någon som är med oss i rummet. Ja. Och så vill vi inte bli helt ensamma. Och det är väl kanske för att vi är vana att ha så många i rummet. Ja. När vi var inne på förlossning med tvillingarna så var det ju alltid minst tre i rummet, tror jag. Exakt. Och så mest var det väl 20 i rummet och 40 utanför nästa. Med alla barnläkare och allt. Så det är... Men framåt då, vi fick ju en liten plan. Vi har ju inte bestämt någonting. Eller jag har inte bestämt någonting, kanske jag ska säga. Om hur vi ska göra. Ja, det är mycket... Alltså, fundering på kejsarsnitt eller vaginalt. Ja. Mm. Är det ju när och hur man kan bestämma vad. Ja. Så vi fick ju åka hem och tänka nu. Fortsätta fundera. Och så. Och sen så skulle hon ringa oss. Nästa vecka. Mm. Får vi prata lite mer om hur våra tankar gått. Vi ska göra en sån pro and con-lista. Ja. Fördel och nackdelar med både kejsarsnitt och vaginalt. Det vi känner. Exakt. Och sen får vi se om vi ska boka in ett, vad kallar de för? Förlossningsplanering. Och det är ju alltså om man vill ha ett kejsarsnitt. Ja. Planerat. Det vi bestämde idag var ju faktiskt att om det blir någonting som gör att jag behöver sättas igång, så väljer jag hellre kejsarsnitt. Mm, precis. Den har vi faktiskt bestämt idag. Mm. Ja. Och det är ju lite med att det finns risker med att ha gjort kejsarsnitt och sen bli igångsatt, som jag förstod det. Ja, precis. Med verkar och sånt. Och jag vill inte bli igångsatt, för jag tror att då kommer det ta jättelång tid. Och... Nej. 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 Så den eliminerade den, vi. Den har vi bestämt. Det känns skönt. Mm. Det känns jätteskönt att ha något bestämt kring det här. Hur det ska bli. Sen får vi se. Eller hur? Ni som har varit hos Freja barnmorska, eller jag vet att de kallas lite olika på olika ställen. Ni kan väl också bara dela med er av vad ni pratade om och vad jag ska... Om det finns något jag kan fråga henne nästa vecka när vi pratar igen. Så dela med er och gilla och prenumerera, så hörs vi igen om en vecka och ser hur det går. Ja, det gör vi. Nu ska vi lyssna på jullåtar. Ja! Ha det bra! Hej! Hej då!